I en tidning i Lund, året var 1930, så heter det så här. E var vid avvikandet iklädd slokhatt, grå vinterrock samt vita damasker. Kort sagt, uppseendeväckande elegant. E beskrivs vara 2 meter lång, hårfärg ingen, ögon blå av glas, näsan rak och mitt fram, ansiktsform ägg. Det är mig en utomordentligt stor glädje att konstatera att denna person, efter att ha varit försvunnen i 43 år, varvid han irrat omkring i politikens djungel och träffat de märkligaste figurer, äntligen har påträffats, avväpnats och omhändertagits. Och när han om en stund förevisas för allmänheten här i på parkett, så kan ni alla, ni som sitter här och ni som är där hemma och är speciellt hjärtligt välkomna, själva konstatera att signalementet från 1930 fortfarande stämmer. Tage Erlander. Känner du själv igen det här signalementet? Ja, precis. Jag har skrivit det själv. Nej, det har du då inte gjort, det ska jag försäkra. Det är ju ganska, det är ganska festligt att konstatera att den här elegansen, va, ja, som var påtaglig före den politiska banan och är lika påtaglig nu sedan du slutat som aktiv politiker, den har ju inte alltid varit, varit sådan under den politiska karriären. Nej, det har förekommit. Det finns ju de som har anmärkt lite, ja, grann. Ja, byxorna och sådär. Ja, just det. Och allt vad man har läst om hur Aina har haft besvär med dina slipsknutar, det måste ju tyda på vissa problem. Ja. Men den har du klart själv? Ja. Den ser nästan fransk ut, tycker du inte? Ja. Den är mycket elegant, ja. Ja. Vi har fått ett